Nu så 176 mot 173 mandat här. Vad betyder det här extra mandatet nu för högersidan? Ja, nej, men det är naturligtvis en vind i ryggen, eller att säga. Nej, men det spelar ju stor roll att det blir lite, men viss marginal som man ändå får majoritet. Även om det ändå är väldigt jämnt. Men det är klart att det spelar roll. Det gör att man står på lite mer stabil grund. Mm. Nu kommer statsministern ut och pratar här klockan 19.20. Vad tänker du om att hon kommer att säga här nu? Ja, det är väl inte helt osannolikt att hon meddelar att hon avgår som statsminister. Eftersom nu har vi ju fått ett resultat och det finns inga förutsättningar för henne att skrapa ihop något regeringsunderlag. Så att hon meddelar säkert att hon kommer att avgå. Det här var ju ganska väntat, var det inte det? Att onsdagsrösterna skulle leda till detta resultat. Ja, precis. Jo, men absolut. Eftersom de här onsdagsrösterna, vad vi vet av dem sedan tidigare, har gått mer i borgerlig riktning. Så att det här var ju precis det som hände. Så att de som har hoppats på något annat är ju naturligtvis väldigt ledsna idag. Men det var ju ändå ganska givet faktiskt. Även om vi naturligtvis inte kunde veta riktigt hur de här sena förtidsröstarna och inte minst då utlandsrösterna har röstat. Men som sagt var, det här kanske ändå gör att det blir lite mer eller större förutsättningar att skapa ändå någon typ av en lite mer stabilare regering. Men ändå när det är så här jämnt så mycket kan ju hända och det är väldigt mycket upp till Ulf Kristersson också nu naturligtvis att visa då att han har ett ihoppratat regeringsunderlag, för det är ju det som har varit hela Moderaternas också kampanj har gått ut på att framhäva då att ha ett regeringsunderlag. Vi har ju också sett här nu under dagen att Moderaterna har varit i samtal med de andra partierna på högersidan. Vad har man diskuterat där? Ja, man har nog diskuterat just det. Hur ska de här formerna för samarbete se ut? Det ligger ju faktiskt hos alla de här partierna att dra sitt strå till stacken nu, att man kan få ihop någonting. Och det första handlar ju naturligtvis om vad ska det vara för typ av regering? Så att jag anar att det är där man har börjat istället för i väldigt konkreta sakfrågor. Utan formerna för det hela, vad är det för typ av regering som ska bildas nu? Vilka ska få vara med? Och sen nästa steg, det är ju också då kommer vi till politiken. Ska man ha någon typ av motsvarighet till januariavtalet? Eller är det någon annan typ och ska man göra upp fråga för fråga? Och så vidare. Så det är väl där diskussionerna går just nu.